Åh, Träckis gör det så bra. En dubbel HS. Vilken spraydown. Helt plötsligt är det 2-2. Oh, vilken choke ifrån sen. Åh, han kliver ner i vattnet. Och där Träckis får sen också. Och med Träckis, vad gör han? Plocka fyra den här rundan. Nej, men... Ja, så inte av alla. Simpan, vad händer? Nej! Han kan ta rundan! Han kan ta rundan. Gör han det? Ja, han tar den, det är sjukt! Ja, det är så snyggt! Man borde veta om att Ludvig inte... Han är B-spelare, han har inte tagit någon damage än så länge. Han kommer inte tappa bomber, utan han kommer gå direkt här. Och då ser vi Karma som tar första kontakt. HS där, två stycken snabba! Och det är Ludvig som tar Kappaborg till 1-0.